där de dansar tango i Paris. Ja, på bryggan. Ja, jo, det är helt annorlunda. Jo, jag gjorde ja. Det när jag skulle ha utställning i Paris. Det var vår. Det, för det mesta har jag varit på våren i Paris. Och då gjorde jag det här. Och det är den där Edith Piaf, jag menar den där svarta damen som sjunger. Nu är jag igen i boken. Gör det nog. Mm. Jag säger så här att det kommer ju två delar ännu. Mitt liv har ju inte tagit slut. Det där är barndomen och så kommer den där ungdomen och så kommer, ja, är jag gammal? Den här gamla tiden. Jo, så där. Min pappa, vet ni, den där i Lanser, Nils Olo. Han sa en gång åt mig, kan du någonsin vara tyst? Kan du någonsin vara tyst? Ja, det har du. Det sa han, kan du vara tyst? Och det kan jag faktiskt. Jo, så sa han åt mig. Det minns jag alltid. Det var så att jag var i Finland och jag hade min styvmor satt, gav mig ett sånt där ärende över Oulujoki, över Uleåborgs, det där stora, mikä se on, Matti, joki? Elven, ja. Över stora älven, att gå och handla någonting. Och isen var mycket så där. Det var mycket dåligt med isen. Det syntes så där att det finns bara vatten här. Ja, det. Jo, det var så. Och så började flygplan komma. Det kom och jag låg under kälken. Oh. Alldeles ensam och jag var ju liten. Hur länge det fanns här. Alla var så fina och det fanns kor och kattor och allt möjligt och den där hunden som jag lånade från Bergströms lånade hunden. Ja, du fick låna den. Jag hade ett morgon så hade jag satt kläderna på mig och så sa pappa Nils Olof, han sa åt mig så här att men vad tänker du fara när det är så här hemskt kallt ute? Det ska gå och låna hunden. Då sa han, ja men det är väl rätt så, det är ju fint det, sa han. Och det var just det som jag inte var van med. Jag hade van med sånt att jag du ska inte svamla. Och alltid tog hon min styrmor i håret. Och, var det din styrmor i Finland? Ja, jag hade styrmor i Finland. Jo, så det var så att han sa bara så här att jo men det är ju det är fint, sa han. Du får. Men har du något snöre att sätta? Och jag hade det också för att jag alltid var att allt ska göras precis och jag hade sökt ett snöre som jag hade här i fickan och så for jag och lånade hinden. Och det var det och det började gå riktigt fint. Hur länge hade du varit i Sverige då när du fick låna den här hunden? Ja, det var, jag hade varit kanske 2 månader, jag hade lärt mig språket. Jaha. Jag for ju dit och jag... Och det kommer nog för det mesta från yttre landsar det jag har lärt mig för att jag fick springa fri och vara som en fågel. Mm. Så det har kommit därifrån, tror jag. Ja. Det var andra gången jag var i Haparanda. Och det här är andra gången jag är här i Norrbotten och har utställning. Det är fint det. Och 2 gånger har jag varit i Stockholm. Men det här känner jag att det var riktigt fint. Det tyckte jag. Det var mycket så där. Högtidligt viktigt att komma hit med det här. Mm. Ja. Och en stor afrikan, vet ni, en stor man, mörk som natt. Han tog mig i famn och han höll mig och vi famnade om varandra riktigt. Och människorna skrattade riktigt, de hade så roligt. Och jag tänkte att det här var det bästa på hela resan. Så här skulle det vara. Så här skulle livet. Mm. Att varenda människa är en av oss. Ja. Vi slipper ju inte därifrån. Ja. Vi är alla samma människor.